Det är valdag, du har röstat. Hur känns det? Ja, men det känns bra. Det känns bra att göra sin plikt så här en gång var fjärde år. Jag hoppas att alla som har möjlighet att göra det också gör det. Sen så kommer vi att göra ett bra val. Allting tyder på det. Frågan är hur bra det blir. Och det är spännande. Två valarbetare och en väljare i Nynäshamn har blivit attackerade. Hur känner du till det här och vad tycker du om det? Det är faktiskt helt nytt för mig. Så det får jag kolla upp. Det låter illa. Det är från Sverigedemokraterna kan vi säga också. Ja, den här valrörelsen har ju sett ut lite så. Det har varit, min bild är i alla fall att det har varit ovanligt många överfall, attacker, mycket hot kring valstugor och ute på fältet. Det är en väldigt tråkig utveckling, men det är också ett resultat av den här polariseringen som vi ser. Ett ganska tråkigt samtalsklimat i debatten. Så jag tror att alla vi partiledare och som har politiska uppdrag behöver fundera över hur vi minskar polarisering, hur vi gjuter lite olja på vågorna. Och särskilt nu när vi vaknar upp imorgon och har ett valresultat som kanske inte alla är helt nöjda med. Att man ändå försöker sansa sig lite. För att vi ska ju fortsätta nu i 4 år till nästa val. Och då är det bra om vi kan prata med varandra. Vad känner du? Du pratar om att det har blivit polariserat samhälle. Vad är din roll i den delen? Ja, min roll är ju att vara den ena mot de övriga 7. Jag tycker det blir väldigt tydligt i den här slutdebatten hur polariserat det är att vi har ett vänsterliberalt etablissemang bestående av de 7 gamla partierna och sen har vi Sverigedemokraterna som står för någonting annat och som vill ha en förändring på riktigt. Och det är den polariseringen som är så tråkig. Nu växer vi väldigt mycket och jag hoppas att det kan respekteras också av de här vänsterliberala krafterna.